Vi har ju Stefan Ren i butiken idag och då är det ju perfekt att prata lite om Solarboost 4. Yes. Vad är det här för sko, Stefan? Det här är ju en traditionell, vad ska jag säga, mängdträningssko i en familj som kallas för Solar. Det finns ju lite olika, både storebror, storsyster och lilla syster är olika. Mm. Och just den här Solarboost 4 är väl den skon som jag tycker representerar en klassisk mängdträningssko. Ja, en sko man kan ha på de flesta passen. Ja. Funkar både springa distans i och kanske lite snabbare ibland också om man inte är en jättedriven löpare. Ja, men det är en sån här klassisk mängdträningssko. Och här har vi ju blandat lite olika typer av material. Här jobbar vi faktiskt med Boost. Men om vi tittar på ovandelen först så är det en mesh, traditionell mesh med förstärkningar. Mm. Och här jobbar vi också då med det här End Plastic Waste att vi använder. Vi försöker ju vara så miljövänliga man kan då i det här. Så man använder mycket recycled plast. Ja, man samlar från typ från haven och använder det. Mm. Kikar man på mellansulan sen så är den uppdelad i två delar. Dels är det Boost som går hela vägen. Mm. Och Boost är ju ett material som de flesta hoppas jag känner till idag. Ja, precis. För det är det som har, det kom 2013. Ja. Och det står ju för mycket energi och det är väldigt mjukt och skönt. Ja, lite studsigt också. Ja. Mm. Och sen ovanpå så ligger någonting som heter en support rail då, som går hela vägen runt skon för att ge grundstabilitet. Mm. Så det är en neutral sko, men den är väldigt grundstabil. Ja, precis. Och kikar man under till så jobbar ju vi med Continental. De är ju jätteduktiga på bildäck, cykeldäck och sånt där. Mm. Bra slitstarkt gummi. Ja. Och sen har vi någonting som vi kallar för LEP. Det står för Linear Energy Push. Och det är den här blåa plastbiten som sitter under till i mellansulan. Så den börjar redan här på insidan. Ja. Medialt för att ge lite support och så är det en enda bit som går hela fram och så är det som två armar eller gafflar som går fram i framfoten. Mm. Och tanken är då när man belastar skon att man ska få en liten trampolineffekt eller lite push då. Mm. Ja. Nej, men det är en väldigt skön och komfortabel sko. Jag gillar ju den här hälkappan som är lite mjukare bak till. Ja. Har man lite ömt hälben och så trycker det inte så hårt, så har man ändå stöd på sidorna. Ja, men det var ju någonting som vi kom med för några år sedan i en annan typ av modell där man hade en hälkopp som var helt öppen och fri. Och det har vi fått mycket plus för faktiskt. Ja. Här har man väl också ändrat lite mot föregångarna, att fått en lite mer lagom i höjd, inte för hög och inte för låg. Mm. Jag tror man har fått jobba lite grann med det. Så att man får liksom en bra lockdown så att inte hälen får rörelse. Precis. Ja, men så jag tycker den här, det är en bra liksom everyday joggingsko, träningssko. Ja. Och här är det ju också mer traditionellt byggt. Det har en stack height på 10 mm, 32-22 mm. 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 Och den ligger lite drygt 300 gram då i sample size i här UK8,5. Ja, en klassisk sko att springa alla typer av pass helt enkelt. Ja.